Vad har hänt idag? Idag så har vi klippt pappas hår. Och vi ska pröva det här. Mm. Och mitt hår provade jag först provade jag med morakniv. Det gjorde bara ont. Och så fick jag bort 5 hårstrån. Sen provade jag Nissviks, nu är inte den här, hans nya yxa. Ja. Sen funkar inte heller. I ett sista desperat typ så här, försök så tog han sin big boy. Ja, min såg. Det gjorde jätteont. Ja. Och så tror jag att jag skar mig lite. Men det var nog inte det. Ja, du skar dig 3 gånger. Ja. Så att nu är vi hungriga igen. Och då har vi hittat i väskan nötkex. Ja, nötkex. Mm. Så då ska jag öppna den. Mm. Maxi tror nämligen att det här är gott. Lyssna. Mm. Vi ska göra egna nötkex sen. Åh, ska vi göra egna nötkex? Hardtacks. Heart attacks. Ja, kan man ju tro. Är det plast där runt, hoppas jag. Så att de inte... Det ser ut som en tvål. Nej, det ser ut som typ något med sågspån. Har du ögon? I cannot see because I'm blind. Men vi delar på den, va? En sån här innehåller... Här, pappa. Där. Nej. Hela skiten innehåller 475 kalorier. 475. Mm, dammigt! Ja. Var det gott då? Mm. Jag måste få smaka på apokalypsen. Ja, vänta. Mm. Dammiga är väl det första jag vill beskriva det som. Men det smakar okej. Jag skulle kunna tänka mig att äta en sån. Med lite bacon på. Nej. Lite smör och sen gelé. Fast grejen med de här nötkakorna. Man kan ju också. Det tror jag faktiskt skulle bli. Jag tycker inte om gröt. Men de här kan man lösa upp i varmt vatten. Så det blir gröt. Och gröt som smakar så här är faktiskt. Det blir jordnötsgröt liksom. Ska vi prova? Vi kan göra med den andra sen. Om man här sitter med en laserpistol. Så att... hur många tändstål ger du den här? 9. Va? 9! Av 100? Nej, 10. Men du har en skala på 5. Jaha! 3. 3,5. Mm. Men... för att vara nödkex som håller sig fram till 2036. Gött. Tycker jag. Men jag lite blir... dammigt. Om du har kvar den i munnen ett tag så blir det som gröt. Vilka skön tips. Vänta, jag ska små... Vi blandar med saliv. Mm-hmm. Jag tog sönder den först. Vi visar tungorna. Nej, gör det inte. Ja. Du sa nej. Jag gjorde inte det. Nej, men faktiskt. Bra kaloriintag. Inte så nyttigt. Jo, det är ju jättenyttigt. Du har ju typ bara det som du behöver. Ja, det vet du typ. Någon här... Det innehåller alltså vetemjöl, vegetabilisk och palmolja. Det är inte bra. Men nu skiter vi. Socker, glukossyra, vatten, salt. Bla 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 bla. Inga jordnötter. Utan bara flavoring extracts. Halleluja. Det är inte ekologiskt. Miljöpartiet har inte godkänt det här i deras kränkthetsdebatt. Och ja, överlag
En toppenprodukt med andra ord. Mm. Gott. Hoppla. Preppa lugnt. Mm. Skål. Eller hej. Glöm inte vattnet. Bing.